Tjena, det är bara Skalmöfestaren. Välkommen ska Nita. Barsbaka till en ny video här på kanalen. I dagens video ska vi kan snacka samtidigt. Vi visar highlightsen helt enkelt. Och matchen slutar då. Det är Frölunda som gör matchens första mål. Sen kvitterar vi andra perioden till 1-1. Sen gör vi 2-1 i boxplay och sen gör de 2-2 i powerplay. Sen gör vi 3-2 i powerplay. Som sagt. Och 1-1 är det Stålina som jag tror är ett boxplay som verkligen ska vara i boxplay. Men vi går till första perioden. Frölunda först gör en jättefin tackling för mig som ska vara minst 2 minuter i alla fall. För mig, enligt mig ska det vara en 2 minuters utvisning minst. Kanske, ja, egentligen tycker jag det ska vara massstraff. Men minst 2 minuters utvisning. Då man kollar inte på det överhuvudtaget eller någonting. Och vi får ingen powerplay med oss där. Och då går Johannesson ut ur matchen. Jag tror inte han spelar någonting mer i matchen. Sen blir det en till situation. Ja, man har inte kunnat riktigt sett på repriserna vad som hände med Botea. Men han måste antingen fått någon kroppsdel eller någon klubba eller något i huvudet av en Frölunda spelare kan jag gissa. Och det resulterar inte i någonting heller. Sen, jag tror det är så i rad. Sen kommer då priset från spelaren får ett massstraff. När han åker in, tacklar. En fin tackling. Axel här någonstans kommer tacklingen. För någon spelare då kommer olyckligtvis när någon var spelare bakom. Och för någon spelare åker in i honom och det blir massstraff. Jag blev såklart förbannad. Och förstår inte varför det blir massstraff. Och förstår fortfarande inte varför det blir massstraff. Det blir charging på den. Viss tackling, klockan, tackling, ingenting att snacka om, inget massstraff enligt mig. Och då gör ju då vi mål i det 5 minuters boxplay och sen gör ju de kvitteringen där i slutet av sitt 5 minuters powerplay. Problemet där är också efter, jag tror jag tittar på Simon samtidigt typ. Då innan Frölunda eller Rögle i mitt lag gör mål så tittar jag på Simon samtidigt och så säger Sanni och två till säger att det där verkligen inte ska vara någon utvisning och att hur kan man ha så jävla fel när man har tillgång till video, det glömmer jag att säga. De kollar på video till och med på den här situationen och nej, fortfarande massa fel enligt dem. Och det är också en ny regel jag tycker. Alltså ska det inte vara något. Är det inget massstraff då ska man bara kunna slänga utvisning. Då ska det laget för att spela powerbox. Det är bara för att man är skitdåliga. Och sen en annan regel som jag. Ja. Malmö mot Linköping matchen när Malmö får powerplay. Domare visar ut i morgon. Delay into game. Fattar jag inte varför den utvisningen heller finns. Han får den plocken, släpper den. Väljer att blockera ändå när Malmö-spelaren kommer. Hur fan kan man få delay in the game? De får ändå en tekning i offensiv zon. Hur fan kan man få utvisning för det? Och det här trapetsregeln. Alltså hela den här jävla säsongen har varit så sjukt dålig enligt mig. Alltså det är inte ens roligt. Det förstör hockeyn de här nya reglerna. Utvisning i sakerna. Samma sak, vi är det laget som ligger sist i ligan. Vi har fått minst powerplay. Och vem tackar det? Vad är det? Jo, domarna. Vi får inga powerplay. Vi har hur många, om man kollar på alla matcher om igen. Då har vi hur många situationer där det kan bli powerplay. Men man blåser inte. Hur många solklara som helst när vi ska ha powerplay. Men de blåser inte. Då blåser vi för det andra laget istället som de får powerplay. Det är en match som säger domaren inte har varit bra, som domaren faktiskt har varit bra i. Och det är matchen mot Leksand.
alla matcher har de sugit åt båda hållen. Men mest åt vårt håll har de såklart varit dåliga. Örebro-matchen var dock då, ja, det var mest Örebro som de var lite taskiga mot. Ja. Som inte fick problem, men alltså, nej, domarna har varit usla. Och det, och jag har tappat lusten att se på hockey, speciellt på tv nu. Man har ju sett det, ja, hur många är i pandemin, men jag känner ingen glädje för att titta på hockey. Jag tappar lusten helt enkelt. Inte hemma matcher, det kommer bli asroligt, men att titta på bortamatcher, jag kommer ha tappat lusten om den här säsongen redan. Domarna har varit så jävla kassa. Den här videon kommer faktiskt komma ut direkt när jag kommer ha fet hamn när jag slår dem i huvudet. Det ska jag försöka fixa. Inte skitsamma. Men alltså domaren kommer säkert inte visa. Men domaren har förstört hela säsongen. Rövöken är där de ska. Men det spelar ingen roll. Jag är inte mer glad. Jag är inte glad över det överhuvudtaget. Alltså jag är bara less på hela säsongen. Domarna har varit skitdåliga och de har förstört hela mitt intresse för hockey. Ärligt talat. Från kvartsspel när HV åkte ut så har de förstört hela hockey. Hur jävla dåliga de har varit. Alltså den här säsongen, de har nog inte varit sämre i början av en säsong på väldigt länge än mig. Och de har varit så sjukt dåliga i våra matcher. Champions Hockey-liga har varit men helt okej ändå om SHL. Skitdåliga. Alltså, man mår dåligt bara om man tittar på en match. Men kolla den här situationen. Hur fan kan du inte döma utvisning? Ja, men kolla. Hur kan du döma utvisning av det? Ja, men hur kan du döma matchstraff? Nej, man mår dåligt när de dömer sådana här situationer. Jag kan loopa Bristels tackling en miljon gånger. Vad fick vi i tv-rutan säga den till 5-6 gånger? En klockren tackling. Nej, då man är massa. Det värsta är när de gick ut. Jag visste att det skulle bli massa. För jag visste att de var riktigt dåliga. Hur kan man ens videogranska en sån tackling? Alltså, de videogranskade inte Frölundas tackling. Så Johansson får blod av hela ansiktet. Nej. Men vi ska videogranska en tackling som är helt normal. Och de är massa. Det förstår hockey. Du står hockeyn riktigt mycket. Tack för mig. Gilla. Tumma upp. Kommentera. Prenumerera. Slå på notifikationen. Den här videon ska upp så fort jag får tag på highlightsen. Och sen kommer Champions Hockey League-videon. Den är fet. Den får ni faktiskt inte missa. Den är sjukt nice. Där jag får in goda highlights. Helt enkelt. Den videon är lite senare som jag orkar inte redigera den igår. När jag kom hem. Och har inte orkat göra det idag heller. Sen kommer den här matchen så snabbt. Jag brukar en eller två dagar efter släppa en video såna. Och den här matchen kom lite för snabbt in på. Men skitsamma. Champions Hockey kan. Ni kan se den ändå. Det är inget speciellt match egentligen. Alltså. Vi vann bara med den matchen. Och kom etta i gruppen. Det är dock speciellt. Men alltså själva matchen i sig var inte så jättespeciell. Så förutom där vi fick med oss en massa staff. Med oss 5 minuter på play. Det är en femma. Jag säger ingenting om den situationen. I den matchen. Det kommer jag säga i Champions Hockey matchen också. Att jag vet inte hur slog eller vad fan utsättningen heter. Hur den går till. Så där kan jag inte säga något om domarna gjorde fel än. Inte. Men den här matchen gjorde de totalt fel. Och det förtjänar en tumme upp. För den här kanalen har 165 prenumeranter. Kan vi nå 200 innan årsskiftet. Så hade jag blivit nöjd. Vi är bäst i Skåne. Vi är bästa gröna i det här laget. Vi ligger 5 i tabellen tror jag. Om jag inte minns fel. Fortfarande bästa gröna i det här laget och bästa i Skåne. Tumme upp för det. Så ses vi i nästa video. Matchen mot Sönderriske. Så får ni hitta. Ha det så bra. Och hej då helt enkelt.